titta ut. Hej vädret, här är jag. Jag öppnar fönstret och tittar ut. Hej vädret, här är jag. Hej vädret, här är jag. Det är soligt idag. Hej vädret, här är jag. Det är soligt. Kan det ju regna, då ser det ut så här. Jag öppnar fönstret och tittar ut. Hej vädret, här är jag. Jag öppnar fönstret och tittar ut. Hej vädret, här är jag. Hej vädret, här är jag. Det regnar idag. Hej vädret, här är jag. Det regnar idag. Och efter regn, eller mitt i regn, så kan det komma en sån här. Vad är det? Oska! Jag öppnar fönstret och tittar ut. Hej vädret, här är jag. Jag öppnar fönstret och tittar ut. Hej vädret, här är jag. Hej vädret, här är jag. Det är Oskar! Vi slutar med solen så den stannar kvar. Jag öppnar fönstret och tittar ut. Hej vädret, här är jag. Jag öppnar fönstret och tittar ut. Hej vädret, här är jag. Hej vädret, här är jag. Det är soligt idag. Hej vädret, här är jag. Det är soligt. Årets konditionstest. Har ni sprungit spåret? Gått på gymmet? Gått era promenader? Minst 30 minuter varje dag? Om ni inte har gjort det kommer det märkas nu, för nu är det dags för karusellen. Får jag låna en person? Ja! Så! Så här står ni. Gärna en lite större och så en lite mindre framför. Så ska vi bara liksom spritta med benen så här. Och sen ska karusellen gå liksom först åt det hållet och sen åt det hållet, så kan den liksom bli så här, så det blir fel på liksom, och jättefort. Okej? Två och två. Så här. Ser du hur jag står? En framför, en bakom. Så ni kan börja. Och ni som står där uppe på berget och latar er, ni kan också vara med tycker jag. Ja, så ni är också lite svettiga. Är vi beredda? Jungfru, jungfru själv. Vill du också vara? Du kan vara framför här. Vi kör specialvarianter. Så! Oh, så här duktig är vi. Åh! Oh. Hej!